Ta och lägg oss ner här och bara surprisea. Chopper mannen. Ja, vi kan skjuta stöd. Docker, vänta. Wait a little bit. Maybe we got the chopper. No, we don't. Tror du han ger? Han vill vänt bara... på mig! Ja, men det om vi så kommer dit och ska drappa oss, så drappar ju han. Ja! Ja! Do it! Vänt på mig, era drängar! Do it! Drängar. Vad ska vi göra? We're gonna... Swag's guy are gonna give us a heli. Okej, nej, det här är trucken. Vart fan är nu? Hur råkar det gå då han? Där! Är ni som är Matt? Ja, jag är Matt. Hoppar du på oss här. Jag är bakom er! Det går, hey, bil! Bil! Knäpp han! Give him hell! Ah, we killed them all! Russian Mafia died! Loot! Skjut inte mig! Jag är BFF! Åh, oh, fy fan! I have shot you, you just ran right into the aim. I don't think one of the guys is dead. We only got... Yeah. Oh no, two of them died. Jag vet inte. Det har gått owned! Tobbe. Jag har AK nu, det är lite bättre tror jag än double bear shotgun. Wow! Shit! The cover! Dog jag? Oh, heal me! Bilen med sidan har sprängt till oss då. Jag shot the Batmobile. Someone shoot me down. Nej, bilen sprängdes. Ah, can you heal me someone? I can't heal. Okay, who's the hero? Yes, sir. Who got heala mig så bandagerar jag med. Bra att man skit ner sig där och sprängde. Vem är det som sitter på bilen och icke folkan? Okej, okay, mark the map down there. Jag har gjort det. Har du det? Eller fan. Kan... Alltså det är något med min skärm alltså, den har blivit så här CP-buggad, så jag ser inte mitt blod och sånt där. Ja, jag har satt mitt på mig. Vad ser du inte? Jag ser inte mitt blod och sånt där. No, längre ned, där i den öppningen. Kan jag vara på slätt då? Ja, okej, alla ned dit. Du måste stå i på slätta där. Kom an folkens, fort. Jag kommer. Vänta, jag är receiving för fan. Receiving? Okej, alla må jämma sig in i skogen och allt. Okej, everyone get in the... Oh, nu blir allt fucked up. Wait, someone dropped lots of food. Ja, det var jag tror jag. Packa upp allt om du vill. Jag bytte ryggsäck. Fan, det där var boss. Det kommer en bil! Shoot him! Överraskad hur långt den faktiskt kom då. Ja. Vi sprang inte dit. Jag trodde du var han i traktorn som kom först. Fan, han mejade väl han som satt i AK-värnet eller vad? Jo, han sköt lite men fick bara panik. Ja. Han kör två skutt, alltså vad han är. Han kanske satt kanon eller i gunner, han kunde faktiskt ha tagit oss. Okej, alla andra än fjoringen blir inne i skogen. Hide in the woods. Nej, jag är också med i skogen. Ska vi döda dem eller? Yes, wait to he lands. Yes. Okej, okay. Jag blir bakom det här tror jag. Ja, det är bara fjoringen som går och locka ut dem, ja. Ja. Men jag tror nog den kommer till att flanka oss. Flank och flank is sagt 7 stack. Ja. Lycka till. Private army man. De har ju bara två. Jag siktar in och knäpper dem med mitt megavapen. Okej, okay, ingen skjuter för alla är klar. Ja. Jag ska bara alltså, ändra resolution. Det är helt fucked up alltså. Ingen skjuter för dem faktiskt. Hej, hör dig. Kommer han? Japp. Nej, han kommer från. Eller? Okej, okay, jag tar upp. Jag tror jag hört det. Receiving, jag syns att du ja, jag hör det. Ja. Nej, eller? Jo. Det är helikopter i fjärn, tror jag. Kom igen då. Kom med oss. Detta kommer bli fan bli legendary. No, no one else writing, just me. Okej. Okay. Yeah. Har han skrivit något mer? Nej. Jag kan inte se ett piss. Alltså, jag har inget UI längre, alltså UI. Vet någon om han har fått tillbaka det, eller? Nej, men det händer för mig också ibland.
Days UI. Finns ingenting där längre. Okej, det må sitta bak träna och brukar third person för att se runt. Så sådana mycket ser oss. Ja. Ja, jag ser dock riktigt. Like who's the guy who's sitting in front of Matt? What the fuck, dude? You're sitting by the smallest tree. They can see you so easy from there. Det finns ett rätt bris bredvid. Vem snackar ni om? Snackar ni om mig eller? Matt. Ja. Ta en kvist och sitta bak. He's taking the smallest fucking tree sitting behind and he's perfect. Okay. Oh, han kommer! There he is. Okej, håll käft allesammen. Ingen skjuter för alla är klar. Uncle Ben. Och pröv inte ödelägga helikopter. Ja, knäpp chauffören i huvudet. Visst alla skjuter så blir det ju ödelagt. Nej, vi jag har sniper nu så jag kan ta pilot. Liksom. Ingen fara, vi kommer bara knäpp och ta piloten. Alla kan träffa. Vi sitter till bördor. Jag pröver, jag tar... Markera. Du måste markera. Ja, han vet ju. Jag liker inte, kanske han droppar någon bak där. Nej, passar på. Jag ser bak. Det är en little bird där. Jag tror det är Halo. Nej, det är Swag Uncle Ben och en till kajuski kan hette. Asher. Nej. Har du sett det? Ja, jag ser ju på nu Uncle Ben. Ja, då är det inte damen. Säg ifrån visst de tar... Ja, här. Skriv at the mark. In the open field. At the mark. At the fucking mark. Ah, ja. Nu har fan mitt UI tillbaks, men mina skott är tillbaka. What the fuck är det här? Here, fjoring. Ja, han styrta. Ser. Ja, det samlade kicka. Åh, oh, lol. Ja, man hört en explosion. Swags was killed. One died. There's fun there. And we oh kicked up and then again. Ska vi springa upp dit eller gillar vi? Nej, det är inte det. Okej, okay, vi väntar här. Sabina, here we go. No, one of them died. He's probably not there. He's fucking lobby. Yeah, but we can kill the other guys. When they log in. If I just... Oh, night. What? Kill the goat. Oh, he's dead. Oh, en till. Ett skott för att döda get. Goat feet, good arm. Fucking aimbot. Kill all the animals. And then eat shit. Det är säkert de där ryssarna uppe där med liket sitt. Russian mafia. De blir fan ägda! Vem fan var det som la sig ner på backen här? Det här är bara... Nu man ska... Alltså det här gör såhär rädet. Gå på såhär 15 meter mellan varandra och gå igenom skog och sånt. Vi kunde ha varit 9. Eller vi är ju 9 nu. Vi kunde varit en, det finns en till i BFF, man bara nej, jag spelar senare. Igen. Ja, han missar något nu alltså. Ja. Vad börjar någonting? Runkar. Dragon. Kuk i rullstolen. Är du långt innan? En. Traktor. Alltså, det här raidet alltså. Gillisuten är seg han bakom oss. Ja, det är bara för att... Jag har så jävla mycket, jag har hela min mega backpack full. Ja. Med mat och dryck och morfin, blood bags och engine parts. Ja, rotor assembly. Medic. Ja, men jag springer med det tyngsta vapnet så nu kan ni vara tysta. PKP tyngst. Tyst på dig, Mikey. Va? Tyst. Jag är fan inte Mikey. Va? Jag är fan Circum. Jag snackar om dig då. Jaha. Ska vi färra upp på bruna här? Okej, det är en motorcykel in i... Hello! Det är min och Mattis in. Den är min och Mattis. Ta motorcykeln! Vilken buske? Because I'm so slow by running, I can take the motorcycle. Ja, den tog bensin. Den har inte bensin. Ja, damn. Nu tänker jag, du ska ha den military offroad. Den tar jag plats där, Lossi. We need a military offroad. Jag vet att den spånar. Or a bus. We need a car. Military offroad. Yep. Åh, oh, SVD är wep. Åh, oh, fy fan. Nej, på airporten är nära Sabina. Ja, den är airporten, ja. Du bor på airport, tror jag det. Nej, it wasn't there yesterday. But now it's respawn. Ja, men jag har sett den spåna där. Hej, bil! K
kort. Heal! Vart? Kvar. Vem såg en bil? Åh jävlar vad zombies. Var du såg en bil? Nej, jag syns jag hört någon. Eller är det en mygg? Kanske en mygg? Take alarm, it's a mosquito. Skjut inte för helvete. Okej. Ska vi till industriell eller? Ja, vi drar dit bort gör vi. We need car wheels. We raidar bron. På brua först. Jag följer efter fjoring. Hello, the leader. Det magnifika jobb. Fjoring solo mission. Hej Filip. Ja. Det är min master kick där. Follow the leader. Saving private fjoring. Killing private Russian. Nazis. Zombierna kommer sig upp här. Why are zombies ain't coming up here? Och det är en bil där. Nej, där är det inte. Eller jo, kolla här. Får du se den? Why do me and Guttorm have all the zombies? Och det är en bil. It's a car. Vi måste ha en bil. Vi måste ha två bilar ifall det är fyrkörtas. Det är en femsäters bil. No, no, no. We need a big shotgun. Car. Shotgun! Längst till höger! Watch out! We need a big car. Vi behöver en buss eller något stort. I'm quite sure I can hear a car too. A bus or a military off-road. Hush. Jag hör bara... Hey! Tycker jag hör någonting. Damn you mosquito. Alltså, ser någon där oss komma förbi som ligger ner och gömmer sig något, skiter de fan ner sig. Därför är det en bil, och där bort, det ska finnas två bilar längre bort också här. Så det finns tre bilar rakt fram. There is a red golf, and then... Ska vi ta den här, eller? Ja, det är två bilar där. Det är ska två bilar. Nice! Vi rappar we dem. Vi tar en 8 hjul. 8 wheels. Jag har 19 kills. Jag kommer inte att köra. Nej, tack. Nej. Ey, det ligger stor bil ute fast, jag kan man inte ta upp. Nej, toolbox. Och det är det första som biter. Alltså, vem behöver hjul till bil? Man kan fan åka utan hjul. Okej, rush the industrial. Okej, här är CSAT Max, den sula. Yay, rush. I limon. Ja, du har CSAT och sniper. Nej, jag sitter fan i svarta, den är biff. Check golfen för hjul. Den har ju inte gear in i den här jävla stycket bilen. Vi kan åka upp till Bobo efter vi har lagat en bil också och kolla om den militära står där. Och fyfan då med zombier. Åh helvete! Åh helvete! Jag avlossade en salva. Oj, vem skiter? Jag avlossade en salva, fast ingen dog. Vad fan tog ni mig? Hey, can I put down some engine parts and stuff? Sure. I see a bike. Do not prepare the bike. Jävla zombie-horor! Horor! Skjut inte mig, jag ser ut som en zombie ibland. Okay. Shoot with silence. Shoot with handgun. Don't waste ammunition. Please. Hey, jag hittar engine parts. Jag har engine parts. Jag hittar fuel engine. Det är ingen två engine parts. Men vad fan, nu tar jag upp den här då. Jag har ju buggat UI. Jag har två metal scrap, en rotor assembly, en engine part. Sätt rotorn på bilen. Flyger vi iväg sen. Men det borde gå faktiskt. Ja, det står en pickup här också. Den tar ju bara två. Ja, men då skiter vi den. Ja, det står en UAC här också. Den har... sex eller syv platser. Men vi borde åka upp till Dubovo och kolla på bilen om den har spannat. Hej. Ja, vad fan. UIT är helt buggat. Toolbox, men det kanske någon redan har. Medan ni raidar är det okej om jag loggar ut snabbt bara och fixar det, eller? Fixar. Jag måste fixa UI för jag kan inte loota något sånt där. Super glitch. Okej. Var är Allen nu? LTN, jag finner ingen. Jag är uppe mot bilen.